Då ska vi se hur Mac TCP ser ut. Går in under inställningar och hämtar Mac TCP. Då får vi upp den här dialogrutan och i den så finns det en ganska viktig sak som måste vara markerad. Och det är den här. Där det står PPP. Det kan vara något annat tillägg till Mac TCP som du har fått från din leverantör, men vi visar exemplet här. Det här är alltså den uppringda anslutningen. Och här ser man vilken IP-adress jag har för tillfället och den ser inte riktigt ut. Och det är ju för att jag inte har ringt upp med modemet. Jag klickar på More. Då får jag upp en ny dialogruta och det är här jag gör alla inställningar. Här ska jag fylla i de saker som jag har fått från min leverantör. Och i det här fallet så har jag fyllt i för SwipNet. Och i den här rutan så ställer man in vilken domain name server som gäller. Det vill säga den som håller reda på och konverterar alla domännamn som står med bokstäver till siffror som internetprotokollet kan förstå. Och det fyller jag i så här. Och sen fyller jag också i vilken klass som IP-adressen ligger inom och det ska du också få reda på från leverantören. Du ska få reda på om du får adressen från servern eller om du har en fast adress. Eller om jag ska få en från servern direkt, dynamiskt. Och det kan även förekomma att du måste fylla i en gateway-adress. Men allt det här ska du få reda på ifrån leverantören. Och får du inte det så är det bara att ta kontakt med dem så hjälper de dig med det.